Salming har inte dragit på sig den blågula tröjan sedan 1981 och Salming kommer att bli den äldste svensken någonsin i ett ishockey-VM. Ja, med kampsång och det här överraskande nya vapnet laddar Tre Kronor upp för att försvara VM-titeln. Ja, så nytt är förstås inte vapnet. Modell 51 närmare bestämt. I Globen blir den 38-årige Börje Salming Sveriges inom tiderna äldste VM-spelare. Till och med äldre än Roland Stolz på sin tid. Vad är det för speciellt med Börje Salming? Ja, levande legend. Det har varit min idol sedan jag började bli intresserad av idrott. Ja, han är en legend inom hockey. Det är han. Börje Salming with 18 seconds left in the period. Ja, Börje Salming har sannoliken en plats i ishockeyhistorien. Proffs i Kanada sedan 1973, samma år som han gjorde sin senaste VM-turnering för Sverige. I Toronto Maple Leafs har han lyckats med det otroliga. Han har i 16 år behållit sin plats utan att bli såld som är så vanligt i Kanada. Han har överlevt tränarbråk och till och med avslöjande om att ha prövat kokain. Det gick så mycket rykten var att jag höll på med sånt där. Och på grund av familjen fick jag höra allt sånt. Och jag har haft problem med bihålen ända sedan jag var 10 års åldern. Så det var därför alla trodde att jag höll på med sånt för att jag problem med det. Och sen, så därför kom tidningen. Jag prövade på det, men det var ju länge sedan och det var ju bara några gånger, så det var inget speciellt. Så nu är det ju helt lugnt. Hans kropp har fått rejäla smällar. Han har fått en klubbspets i ögat. För några år sedan skar en skridsko upp ansiktet som måste sys med flera hundra stygn. Men så skickligt att det nu inte syns några spår. Och senaste två säsongerna har han varit skadefri och i bra form. Men ändå har förstås en och annan kritiker ifrågasatt att en person som nästan kunde vara pappa till de yngsta i truppen tas ut. Den kritik som har kommit, den har kommit från folk som inte har sett han spela. Han lyfte hela laget bara var med här. Alla vi som är med och spelar andra grabbar har haft han som idol när vi växte upp. Även du? Ja, det har jag haft. Jag tycker han har varit en av världens bästa hockeyspelare så länge jag minns. Så det är fullt möjligt att vara lika bra som 25-åringar om man är 38? Nej, generellt sett så är det nog inte möjligt, men det är väl så här att Börje Salming är inte normal. Hur kommer det sig då? Ja, det vet jag inte, men att han har ju inget, ska vi säga, anlag för att bli tjock och liknande. Och sen så har han väl ett brinnande intresse för det här. Många proffs, de klarar sig kanske fysiskt men tappar så småningom lusten, motivationen. Har du inte alls lidit av det? Jag måste vara ärlig så här väl att hade man inte fått betalt och borta så hade man inte spelat hockey, va? Det är väl så. Men nu betalar de ju bra och sen har man fortfarande roligt och tycker det är roligt att spela. Så där är det roligt att spela hockey. Mycket av det positiva är väl hans inställning som Anders Hedberg påpekade här. Att han vill vara med och att han ställer upp. Då är Börje Salming bra, för han kräver rätt mycket av sig själv. Han har en utstrålning också, det ser man ju bara när man visar den här bilden på honom. När han bara glider in för en teckning. Det märkte vi i Scania-rinken också, han fick genast en egen hejarklapp. Det är inte ofta han ger sig ut på offensiva utflykter, men här kommer han. I för sig var det en offensiv utflykt, men det är också att lägga ner pucken djupt i motståndarzonen som kanske också är en ovana. Kommer han till här? Ja, här har vi förspelet till ett mycket, mycket vackert mål. Han spelar över till Håkan Södergren nu som direkt passar till Rundqvist. Och det är mycket, mycket bra uppåkning att börja. Men det är precis som Anders säger, det är inte så vanligt att han gör den här. Nej, du får inte förvänta, nej. Här är han över blå linjen igen och den här gången slutade det lite sämre. Det är ingen ursäkt egentligen. Jag tycker, men så var det. Vi allihop var lite trött. Det här med den stora rinken, är det någonting som vi i massmedia överdriver eller är det svårare? Jo, det är väl lite svårare. Det kan man säga. Kanadensare också, när man tittar på dem också, att de har lite problem också idag. De kan ju inte stå i vanliga fall, så är de på blå linjen och alla fyra. Det kunde de inte göra idag heller. Det är lite det är svårare. Känns det som att det är lättare att någon slinker förbi längs sargen, eller?
Jo, det är det. Man måste ju vara försiktig. Man kan inte bara sticka upp, för då är det någon som åker förbi. Ett annat problem som vi massmedia kanske överdriver, det här med åldern. Hur känner du dig själv? Ja, idag tror jag känner mig gammal. Första 10 minuterna i alla fall, då känner man sig gammal. I alla fall benen. Men det ska väl bli bättre. Hur har du förändrats som hockeyspelare med åren, tycker du? Ja, men jag vet inte. Man kanske inte åker lika bra skridskor som förut. Kanske man var starkare förut. Är det snabbheten framförallt? Ja, det kanske det. Men då har du vunnit i rutin, ja, istället? Ja, får hoppas på det.